grymt att du ska vara med i loppet. Ja, och det finns ju några saker man ska göra för att förbereda sig. Yes, här kommer de. Vi börjar med att byta om för det är lättare att röra på sig med sköna kläder. Sådär ja. Okej, vi kör så här. Jag är din PT. Okej då. Vi tänkte börja med lite uppvärmning så det blir varm i kroppen och inte gillar dig. Höga knä! Bra, fortsätt! Såja! Spark i rumpan! Det räcker! Okej, nu ska vi testa. Spring ett varmt hela salen, allt vad du orkar. Okej då. Heja! Gå ut och kämpa! Bra! Kämpa på, kämpa på, kämpa på! Hur var det där? Jobbigt, ska du bara sitta där och heja på, eller? Nej, kanske inte. Men vi kan testa att springa ett varv tillsammans. Det där kändes roligare. Ja, och är det kul så kanske man kan springa mera. Och springer vi mera hjälper vi fler barn. Exakt. Och man får ta sig fram precis som man vill. Gå, springa, rulla eller jogga. Och första tips är att byta om till sköna kläder. Värma upp. Och att röra sig i ett lagom tempo. Och kom ihåg att ha riktigt kul. Men jag kanske inte är riktigt PT. Så vi tänkte gå och få några råd av en riktig expert. Du har varit med i Special Olympics och i proffs på förberedningen för en tävling. Vad är dina bästa tips? Sömn, tillräckligt med mat så att man fyller på kroppen med bränsle så att man orkar liksom. Och att dricka vatten är väldigt viktigt. Vad betyder idrotten för dig? Den betyder allt för mig. Utan den så tror jag nog inte att jag vet vad jag skulle gjort. Idrotten är den jag brinner för mest liksom. Komma ner och träffa polarna, köra hårt på gymmet och köra hårt på handbollsplanen. Utan idrotten så tror jag nog att jag skulle vara deprimerad, må dåligt. Så jag tror faktiskt att om alla rör sig på sig lite mer så tror jag nog att vi skulle få ett hälsosammare samhälle faktiskt. Det spelar ingen roll vad du gör. Det kan vara en idrott, det kan vara ut och gå, det kan vara ut och springa, löpa. Någonting som hör till hälsan. Exakt. Man behöver inte göra det på tävlingsnivå. Man kan göra det som motion också. Vad kan du ge för tips till alla som ska vara med i skolloppet? Ät och drick tillräckligt före loppet. Och så tycker jag att man ska ha så kul som möjligt när man springer. Spring gärna med en kompis så ni kan heja på varandra. Det är ju fint att heja på varandra. Det är väldigt bra. Det ger en liten extra boost när man är lite trött. Då hejar man på varandra och så kör man.